Var först, Patrik. Slappna av, Patrik, slappna av, lugnt och fint. Gå på ryggen. Ja. Precis, Patrik. Vi kontrollerar höften. Få ut ditt huvud. Eller manta. Precis. Och så tryck. Använd ditt ben för foten. Ja, det kommer. Fortsätt, precis. Base. Han kommer börja brygga. Ta det lugnt, Patrik. Nybörjare herrar, minus 84, på 2, till Magda 1, Elgi Olsson, Jonas Hansson, David Lundell. Ja, och så drar vi. Nybörjare herrar, minus 84, på 2, till Magda 1, Elgi Olsson, Jonas Hansson, David Lundell, El Passan Januzi och Jonas